känns det? Det är så godis. Det är så godis. Det är så godis. Hej, hej. Där är det. Hej det. Hej. Vad pratar du? Not good down there. Hej. No, don't touch this. Hej. Hej på dig. Hej. Nej. Tilly, don't be there now. Oh, hej. Mumsy mums. Ska jag hänga upp tvätten? Tilly, hon är riktigt nära. Det är ingen bra sak det där. Fasen vet du vad man ska göra. Titta hur fint det var idag va? Mm. Torsdag och 5-2 dag. Inget roligt. Men, så är det. Eller vad säger du?